Hej och välkomna till Sundhult. Undrar du varför jag står här på det här gröna fältet med en frusen höna? Det ska jag snart berätta för dig. Den här frusna hönan är väldigt viktig för oss på det sättet vi bedriver lantbruk här i Sundhult. Vi försöker ju bedriva enligt de regenerativa metoderna, försöka naturen liksom sköta processerna. Vi imiterar naturen för att arbeta med våra marker. Och ett sätt det är ju att vi har våra hönor ute på grönbete under sommarhalvåret, så lång tid det bara går. Nu är det fågelinfluensa, så då har vi blivit tvungna att ta in dem. Vi var tvungna att hålla dem inne länge i våras, ända fram till 1 juni innan vi fick ta ut dem på grund av fågelinfluensa. Vilket var väldigt tråkigt, för vi upptäckte ett beteende, inte bara vi utan 40-talet olika grönbetesproducenter runt om i Sverige märkte hur hönorna började picka mer på varandra, trots att vi försökte sysselsätta dem, trots att vi har väldigt mycket mer yta än många konventionella producenter och till och med ekoproducenter. Det beteendet det fortsatte sedan när de kom ut. Och vi har påtalat detta för Jordbruksverket och försökt att hitta sätt att vi kanske skulle kunna få ha dem ute på bete på något sätt när vi är en liten producent. Men vi har inte fått riktigt gehör för det, för man tycker inte att vår verksamhet riktigt är kommersiellt eller fjäderfäbranschen egentligen. Trots att vi är ett 40-tal olika uppfödare som har sett precis samma förändring i beteende, att de pickar på varandra. Oavsett, det var den frusna hönan och det gröna här vi tänkte prata om. Vi försöker imitera naturen som sagt var och försöker få igång tillväxt, stimulera så att vi får en markbiologi som hjälper oss att få mycket bete. Inte bara till våra hönor utan även till de betesdjur vi har här. Så vi lägger ihop flera olika delar på vår småskaliga gård som stödjer varandra. Vilket är en viktig del. Så att det regenerativa är för oss egentligen tre saker. Det är att vi imiterar naturen och ekologiska systemen och de processerna så att vi kan minska energiåtgången. Vi använder solenergin genom fotosyntes hellre än att tanka en traktor med diesel och bearbeta marken. Visst, det tar kanske lite längre tid för oss nu att ställa om från marker som har varit i dvala så att säga under lång tid från jordbruksarbete. Men det får ta lite längre tid och låta de naturliga processerna dra igång systemet ordentligt. Och vi ser att det blir bättre och bättre för varje år. Och sen så måste vi titta på hur vi fungerar i vårt samhälle här lokalt. Så att vi kan leva av det. Och hur vi stöttar grannar och liksom på det sättet hur vi fungerar i det sociala sammanhanget. Inte minst då ganska lokalt. Och hur jag själv känner att jag liksom utvecklas, känner trygghet och med familj och sådana saker. Så det är de tre delarna. De ekologiska processerna, hur jag har det i samhället här nära oss och vilka pengar vi tjänar och får in i samhället och de ekonomiska aspekterna där. Och hur jag själv känner i min kontext hur jag vill leva och bo här. Så det regenerativa, det har flera olika aspekter. Och sedan så kan man ju certifiera på olika sätt. Och nu försöker man väl ta begreppet regenerativt lantbruk och fokusera på någon slags ekologisk process. Men det är så många fler delar. Då är det ju bättre att titta på land to market kanske eller någonting. Att man tar en delmängd och kanske titta på hur ska vi säkerställa att vi hela tiden förbättrar marken lite grann här i Sundhult. För det är ju inte givet att vi hela tiden gör ett steg framåt. Sedan kan det ju förekomma helt olika lokala avvikelser. Vad jag har här uppe utanför Ullared jämfört med vad man har vid kusten. Och
Och det beror ju också på vad jag personligen vill. Med min kontext. Hur vill jag leva och bo och så vidare. Det kan ju vara väldigt avgörande vilka förbättringar och i vilken takt jag vill förbättra mina marker. Och hur certifierar vi det då? För det som är det intressanta där, det är ju att det hela tiden att vi arbetar med de ekologiska processerna i det fallet och gör en liten förbättring framåt hela tiden. Så det är väldigt intressant. Och när det gäller grönbeteshönan så producerar vi ju ägg. Det gör vi, men vi har ju också då att hönorna går här, kafsar bort mossa, sprättar upp gräsfrön som kan gro och så gödslar de med sin spillning så att vi får gödning utan att köra runt med traktorer och sprida gödsel på det sättet. Och framförallt då att vi har gödseln på något annat ställe, kör med fossilbränsle hit och kör runt markpackar och sprider ut det. Visst, vi kör traktor också när vi flyttar vårt hus lite grann, men vi försöker låta djuren göra så mycket som möjligt. Sen skulle man ju kunna hitta på framdrivning av de här vagnarna och så på helt andra sätt. Men då får det komma längre fram i vår kontext, i vårt arbete, i vår förbättringspotential där. När hönorna blir gamla och börjar minska i äggproduktion, skalen blir dåliga, så är det dags att byta ut dem. Vi har värphybrider som är liksom framavlade för att ge en ganska hög äggproduktion. Och det beror ju på att vi behöver ha en ekonomisk cykel på det här också. Vi skulle kunna använda lantraser och vem vet, vi kanske gör det i framtiden för att vi ändrar vår kontext och hur vi vill bedriva vårt lantbruk. Men just nu så är det värphybrider så att vi kan få lite pengar som betalar. Alltså vi har byggt äggmobil och ja, massor har äggpackeri och alla de här grejerna. Så att vi har någonting att sälja och få in pengar för den tiden vi lägger ner. Men de hönorna, de producerar ungefär ett år tills de blir cirka 18 månader gamla. Och när då de har gjort sitt så har de en dålig dag i livet. Och den där dåliga dagen i livet, då blir de en grönbeteshöna. Så vi säljer en grönbeteshöna. Så du som har handlat ägg av oss, du kan också handla en grönbeteshöna. Och vet att det blir liksom cirkulärt. Att hönorna som har producerat ägg bara, inte bara försvinner till djurfoder eller vad katten som helst. Utan att det blir någonting som vi kan äta och ta del av ännu en gång då. Sen kan det ju bli lite rester av det man har gjort här. Som då kanske man kan ge till djur i ett senare läge. Så att vi utnyttjar de resurserna vi har fullt ut. Och ja, vi säljer grönbeteshönor på rekor, ringar och vi säljer det i vår gårdsbutik i Kärneby, 12 kilometer från Ullared. Som förresten har en julmarknad nu i helgen i Kärneby. Så hoppa in på Viktors affärshus Facebook-sida om du är sugen på att komma på en av de minsta julmarknaderna. Den lilla julmarknaden kallar vi den. Där du kan köpa dels kött från vår Highland Cattle-besättning och grönbeteshöna. Och där lär finnas en del ägg också. Så det regenerativa är för oss att vi blir en del av naturen. Att vi ser oss, människan, som en del av naturen. Utnyttjar att det finns ett komplext system som är självreglerande och försöker observera. Snarare än att kontrollera det och utnyttja de naturliga processerna där. Och på så sätt får en utkomst som gör att jag mår bra och samtidigt tjänar pengar. Det är ju fantastiskt. Jag tror att den här hönan skulle vara väldigt god. Eller jag vet att den är väldigt god som pulled hen burger. Det är kanske det jag ska äta nu. Jag går och fixar det, så säger jag hej hej från Sundhult till nästa film.